Hej. Vad har vi gjort idag, Edin? Vi har haft en jättemysig kväll. Vi har varit i stadsparken. Spelat brännboll. Vi gjorde en home run. Oj, oj, oj. Fast planen var ju rätt så liten. Jag behöver inte berätta. Sen så har vi ätit kladdkaka. Vi har träffat amerikanerna och lärt dem olika ord. Som pinka. Som cykla. Cykla. Jag cyklar, du cyklar, vi cyklar. Ja. Ja, och just nu står vi utanför Coop. Utanför den här exotiska kebabvagnen. Där musiken, Elin känner musiken, rytmen i kroppen. Ja, ni ser själva, det går inte att hejda sig utanför denna kebabvagn. Och nu så väntar vi på att alla ska komma igen. Sen ska vi gå till... De är alltså här inne. I denna byggnaden på Coop Konsum. Ska vi till... Tom's Place. Vi kommer vara trötta imorgon i skolan. Ja, första dagen. Men man måste ju avsluta lovet. Det kan ju det vara värt. Ja. Okej, okay. Tack så mycket, Elin. Tack. Hej då.